Hej och välkommen tillbaka till Enkelt att fläta. Idag ska vi se hur man gör en liten rosett av sitt egna hår. Börja med att ta upp håret från toppen av huvudet och sätta upp det med en liten snodd. Sista varvet som du drar håret genom tofsen, dra inte igenom hela vägen utan lämna håret i en liten ögla. Dela nu den lilla öglan på mitten. Klipp den ena halvan ur vägen med ett litet hårspänne. Ta sedan hårnålar och fäst den andra halvan på plats där du vill att den ska vara. Korsa hårnålarna över varandra så att den fäster extra bra. Ta nu bort hårspännet och fäst denna halva med hårnålar också. Ta nu en liten bit hår från tofsen som hänger ner. Ta sedan en topsy tail och för den genom hårsnodden ovanifrån. Ta sedan denna lilla hårbit och för den genom öglan på topsy tailen och dra topsy tailen helt genom hårsnodden. När du känner dig nöjd med rosetten, avsluta med lite hårspray så att den håller. Hoppas du gillade videon och glöm inte att trycka på tummen upp samt att prenumerera på denna kanal. Och du har väl inte missat att vi har ett Instagram-konto. Vi heter Enkelt att fläta därmed.